där Jursas roman. Tillsammans med alla andra judiska familjer så förflyttades ni alltså till den här kasernen som var en slags uppsamlingsläger för vidare transport. Hur var livet där? Det var jättekul. Vi barn, vi lekte hela dagen. Vi spelade fotboll, mycket tuffa matcher. Julissa, han var lagkapten. Jag var minst. Och så utvecklade en teknik att komma åt bollen som jag frågade som ett odjur. Nej, så ut med det, lilla klantskalle! Så. Han bytte ut mig mot vår musige kusin Henrik. Henrik var ett år äldre än jag och mycket mognare än jag. Och spelade fotboll bättre än jag. Särskilt vet. Men vi sjönk. Vi dansade mycket. Vi sjönk. By me, bist du schein, by me, hast du schein. La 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 la. Och så vi sjöng en tysk sång. En så sjöngs av Hitlerjugend. Men vi kunde inte tyska. Men refrängen, det låter lätt så här. Halli, hallo! Halli, hallo! Halli, hallo! Den påminner mycket om de sju dvärgarna. Halli, hallo, hallo, skull. Den läkare kommandanten hörde hur vi sjöng den tyska sången. Han sprang ut från sitt kontor, radade oss upp så det är 5-6 pojkar, flickor. Klickte en öfn, bang, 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 tur och ordning. Då sjöng vi amerikanska. Det fick vi sjunga. Men vi kunde lite amerikanska. Men det gällde bara att härma orden och hålla sig näsa och lite salt. Och vi sjöng så här. Kom bort, långt, inte får mitt sukre. Just det, det är så lätt och så enkelt. John Bordy, Lordy, Lappi, Lordy, Mitzugay. John Bordy, Lordy, Lappi, Lordy, Inverday. John Bordy, Lordy, Lappi, Lordy, Inverday. And the world went warning on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, sex månader med dem, alla järgassade. Det är bara jag i hela världen som minns hur vi sjöng. Sen tvångsförflyttades ni till Belgrad. Och ni bodde i ett litet hyresrum där. Din pappa var arresterad. Din mamma var sjuk. Du har berättat att många judiska barn tvingades ut på gatorna för att arbeta för att försörja familjerna. Och din storebror Jurica, han hjälpte tanter att bära korgar från marknaden och hem. Fick en slant för besväret. Sen kunde han ge dig pengar så att du kunde köpa rattlok, en slags mjuk kola. Som du sen gick och sålde på Belgrads gator. Köp rattlok. Köp rattlok. Kokte rattlok. Kupite rattluk! Kupite rattluk! Köp rattluk! Kupite rattluk! Ja! Det finns en sång som handlar om en föräldralös pojke som försörjer sig på att sälja cigaretter. Den här sången blev oerhört populär och den sjöngs ofta i de polska gettorna. Köp snälla, köp cigaretter! Torra inte våta av regnet! Köp snälla! De är så billiga, var de här till att köp! Så räddar ni mig från hunger. Kupici paperossi, kupici paperossi, kupici paperossi. Av kalte natten nebelnicke finns det rummet tom. Steht ein Engel vor treuer Dunkels
Harum. Von Regen schützt im Norawan, ein Poschikel hat in Hand, und seine Augen beten jede Stunde. Ich hab schon nicht kein Keuch mehr, Harum zu gehen in Gas, hungrig und abgerissen von dem Regen nass. Wir schleppen uns im von Beginnen, keiner gibt ihn zu verdienen, alle lachen. Koivse, koivse papirosen, trugene von Regen nicht vergossen. Koivse billig Benemones, koivt und hat euch die Rachmones, rate mit von Ungern, die hat sind. O bitte, koivse, schwebele Antiken, der mit dir Josef. Rate wird von Ungern, mich hat's nicht.